på att ge ut välgörenhet i USA. Eller vad heter det? Ja, att man, om man superbeskattar. Man skattar inte på pengarna. Ja, så det är tax exempt liksom. Mm. Och kanske hur stor är skillnaden? Jag gjorde en snabb kalkylering alltså utifrån data som jag hittade, och jag blev helt förvånad över svaret, för att det var så otroligt stor skillnad. I Sverige, så om man bara kikar på de här 90-kontorna, så är svenskarna bort 453 kronor per år. Alltså alla svenskar, mm, även bebisar då. Men, och om man kikar i USA så ger de bort $786 per år. Ja, det är väldigt stor skillnad. Ja, och det får ju mig att tänka att någonting är fel med datan. Eller så är det bara så att... men det kan väl vara så. Ja, att i Sverige så förväntar man sig att staten ska ta hand om det där. Så skänker man inte pengar kanske. Mm. Och ja, det är alltså, det kan ha någonting med det att göra. Jag kan säga det att det finns ju inte så otroligt mycket, så att säga, öppen data om detta, eller vad ska jag säga. Så att folk brukar inte diskutera de här frågorna så här djupt i alla fall. Så jag har inte hittat någon som kan bekräfta eller säga emot detta. Mm. Så jag är osäker helt enkelt. Får starta en flashback-tråd. Ja, det får vi göra efter avsnittet. Ja. Så om vi går vidare då till, till ett libertarianskt samhälle. Mm. Så kan vilka drivkrafter har vi för att ge till välgörenhet? Varför skulle man bry sig? Och ifall man inte tvingas att ge, varför skulle jag ge till en fattig pensionär i Norrland? Jag fattar. Det är synd om pensionären i Norrland att hon har det illa ställt. Ja. Och allt annat lika så skulle det vara jättebra om alla i hela världen, alltså om alla i hela världen hade det bra, skulle det vara bra. Ja. Ja, man mår ju även, man känner sig bra över att ge till andra. Och företag och individer som skänker kan ju använda det i PR-syften. Att vi tänker på de fattiga. Och då är det, alltså, allt annat lika så skulle jag ju handla en likvärdig produkt av ett företag som jag vet inte, är schyssta mot att ja, men en liten del av vinsten går till de fattiga, till ett företag som inte bryr sig alls. Mm. Så. Det håller jag med om. Men alltså, det är inte bara det att man, alltså, att man tänker som en, liksom en, alltså, så kalkylerat. Nej. Som att så här, nu om jag en väl så här, snäll person, då kommer folk gilla mig mer. Eller, alltså, alltså det har ju gjorts studier och liksom, eller man liksom har så här mätt så här folks välmående centra i hjärnan för och efter de har gjort bort pengar till andra. Och de studierna visar att folk mår bra av att skänka bort pengar till andra. Mm. Och samma, eller inte samma studier, men liknande studier visar att man mår inte lika bra att andra personer tvingar en att ge bort pengar. Ja, det är väl lite uppenbart egentligen att det är så. Ja, men det är ju tur att vi har neurologiska studier som bekräftar det. Ja. Sen kan det vara att så här, vår hjärna liksom är en sån kalkylerande hjärna, så att den gör oss glada. Ja, den gör det under medvetet. Ja, men man kan ju tänka sig lätt att alltså, i förr i tiden när vi i Hellen
eller jägar- och samlarsamhällen så hängde hela, eller det var rätt så bra att visa välgörenhet till andra för att det var ett sätt att stärka allianser med andra. Ja. Ja. Nej, det var jag bara höll med. Mm. Så, och det finns ju de som menar så här att, alltså att det här skulle inte vara tillräckligt starka skäl för folk att ge bort till välgörenhet. Ja, men folk röstar ju fortfarande på att på partier som ska som vill hjälpa de fattiga. Men där måste jag säga att det finns en viss skillnad där. För att alltså att med staten då får man att alla mer eller mindre tvingas till att ge bort pengar. Och det finns så här vissa teorier om att säg att vi var i början ett fritt samhälle. Och så beslutar, så är det några i samhället som, eller ganska många i samhället som hjälper till med att skänka bort pengar till fattiga. Men så finns det vissa som inte hjälper till med detta. Mm. Och då har några fört fram teorin att, ja, eller ja, hypotesen, att välfärdsstaten kom mer och mer till genom att de som gav bort pengar känner sig att jag vill inte bara ge bort pengar och andra ska kunna smita undan. Alla ska vara med och betala. Alla ska med. Och då blir ju så att säga bördan de får betala lite lägre för att ja. Mm. I alla fall om det är så att pengarna går till deras välgörenhetsorganisation. Ja, ifall det går till samma samma saker. Ja. Och det är väl också en sån här sak, vilka ska man hjälpa först och främst? Att till exempel svenskar överlag är ju otroligt rika. Mm. Det är ju egentligen, ja, alltså, det är ju ett argument som skulle kunna få en, alltså att jag känner inte att jag. Vadå? om jag bort 100 kronor i välgörenhet till en svensk eller 100 kronor i välgörenhet till någonstans där folk svälter som i Somalia och Kenya och sådär. Ja, och Kenya. Då ger jag ju hellre bort pengarna till de som svälter. Ja. Och Brian Kaplan, en ekonom som han har skrivit så här väldigt mycket om att välfärdsstaten är en alltså, den hjälper att skapa en illusion om att vad det hela handlar om, det är att vi ger bort en massa pengar till främlingar som egentligen inte är mer moraliskt, alltså vi är inte mer moraliskt förpliktiga att ge bort pengar till folk som lever i Norrland än vad som lever i Kenya. Nej. Jag känner ju typ 0,0001% av alla norrmän. Eller mindre. Norrmän? Ja. Ja, ja, okej. Nej. Norrlänningar eller vadå? Norrlänningar, förlåt. Ja. Varför skulle jag vara mer förpliktigad att hjälpa dem än verkligen liv? Nu hörde inte jag där, du hackade. Ja, varför skulle jag behöva hjälpa dem, alltså svenskar, än folk som verkligen lider mer? Mm. Det är ju det som är socialliberalernas implicita nationalism. Mm. Att det bara är svenskar eller de inom samma godtyckliga gränser som ska hjälpas. Mm. Så ja, men varför vi tror då att fattiga kommer få hjälpen de behöver är delvis för att privat välgörenhet är mycket effektivare. Mm. Och att kostnaden, det som man behöver ge de fattiga, till exempel sjukvård, att om den bedrivs privat så går ju kostnaden för den också ner. Mm. På grund av konkurrens. Så att det blir billigare att hjälpa folk. Ja, i ett fritt samhälle så borde produktiviteten öka.
Och det kan vi också, har inga studier som vi förberett, men det finns massa studier som visar på det också. Så jag vet inte, det här kanske är väl, jag vet inte om en... Och att alltså det kommer även bli billigare att hjälpa de fattiga för de som, alltså idag finns det ju många som är artificiellt fattiga. Hur menar du genom då? Att, alltså staten hindrar dem från att kunna försörja sig själva. Och facket. Så de som behöver hjälp, det kommer vara färre som behöver hjälp också. Färre behöver hjälp och hjälpen de får kommer vara effektivare per krona. Och jag, det här är ju inte den bästa datan man kan ta, men det har gjorts en undersökning, eller amerikanska staten gjorde undersökningar i tidigt 1900-tal och försökte se hur många var det där som levde på, så att säga, allmänt bidrag för att kunna överleva. Och då rörde det sig om, alltså personer som inte kan försörja sig själva, kan man säga. Och det var 0,6% av befolkningen. Som inte kunde försörja sig själva. Ja. Så det är ju... Eller förlita sig så här på hjälp ifrån familj och vänner. Okej. Okay. Och föreningar. Så att, ja, nu har vi tre siffror här. 10% i Sverige som verkar vara helt uppåt väggarna. Ja. Och den är 1% och 0,6 då. Alltså det är egentligen konstigt att det här ska ha skett så stor förändring i, det var något liknande i Sverige förr också, men så liten förändring i USA. Ja, det är konstigt. Man hör ju ofta att det ska vara, att det är väldigt många fattiga i USA. Och många som tar upp det, men det är ju också relativ fattigdom. Ja, åh, just det. Den kanske vi också ska ta med. Den var ju en ganska intressant grej som tas upp i den här artikeln av Edwards. Okej. Okay. USA började så här, eller amerikanska staten började så här ordentligt att så här, försöka hjälpa de fattiga. Alltså de hade en välfärdsstat, ja, men den blev mycket, mycket större under slutet av 60-talet. När War on Poverty började. Just det. Och det finns en ganska rolig graf som hur många miljoner människor i USA som lever i fattigdom. Från 1945 till 2005. Och vad den grafen visar är att ja, fattigdomen sjunker under 40, 50, 60-talet. Sen så ser man en linje. Nu börjar kriget mot fattigdom. Och fattigdomen planar ut. Och sen så stiger den i slutet av 70-talet, början av 80-talet. Ja, det är väldigt talande. Ja. Att, ja, den höll på, den var åt rätt håll. Sen så skulle staten ta hand om det och så gick det åt fel håll. Ja, kan jag ta upp en annan bit data från förr i tiden? Kör på. Man har försökt med att, eller man har testat med att, så att säga, kraftigt, ska säga, stödet till de allra fattigaste i samhället. Okej.